21:58. Matte 2b ser vux 24:28. Förenkla. Det betyder att vi ska använda de potenslagarna som vi har lärt oss. Hoppas att vi kan hitta dem också här. Ja, varför det kommer det igen? Den här är potenslagaren som ni har lärt er. Det är den som vi ska använda. Om det är multiplikation så adderar vi exponenterna. Om det är division så subtraherar vi exponenterna. Om det är upphöjt till varandra så multiplicerar vi istället. Ska vi titta hur kan vi använda dem? Ja, där är det. Ska vi titta. Okej, så har vi x upphöjt till en halv, det är multiplikation, så vi måste addera det. Ska vi börja med a. Så har vi x upphöjt till en halv plus en femtedel, förlåt, femtedel använder jag. X upphöjt till en femtedel multiplis en plus två femtedelar. Då får vi x upphöjt till tre femtedelar. Addition av brocktal. B. Kanske jag kan göra det här. Då har vi x upphöjt till 2 betyder det. Multiplicera med 3 sjundedel. Och vi har en där osynlig. Så har vi x upphöjt till 2 multiplicera med 3 är 6. 1 multiplicera med 7 är 7. 6 sjundedel. Ska förbättra den. 6 sjundedelar. Upphöjt till 6 sjundedelar. C. Vad kan vi göra här direkt? Vad kan vi ha? Det är division så här. 5 upphöjt till 2x minus 1,5x. Då har vi 5 upphöjt till 0,5x. Vill ni skriva på brocktal så har vi 5 upphöjt till x dividerat med 2. Alltså en halv. Det här är också en division. Det kan vi använda en annan penna. Där är en annan penna. Där är det. Vi ska ta en annan penna där. Det är en division så det måste vi följa lagen. 3 fjärdedelar minus en fjärdedel. Det är subtraktion av brocktal. Så har vi a upphöjt till 2 fjärdedelar. Det är samma sak som a upphöjt till en halv.